Nu får ni gå och sätta er. Var det här? Ja. Två mot två. Vi ska gå igenom här. Kan vi rikta blicken framåt och fundera på om det här liknar det de flesta grupper har mätt? Ni får sluta plocka ihop nu. Gå och sätt er och titta framåt. Alla med? Liknar det här vad ni har fått i de olika grupperna? Ja. Ja. Vad är det vi ser till att börja med om vi tittar i grafen? En ganska linjär funktion. En ganska linjär funktion, ja. Mycket bra. Den är inte helt linjär, va? Det finns variationer på ampere och volt. Volts. Ja, just det. Precis. Det finns ju en massa felkällor i det här försöket. Så är det ju. De här varierade lite grann under tiden. Jag tror inte de varierade speciellt mycket och jag tror inte det är det som är förklaringen till att det här inte blir en perfekt rät linje. Volt varierade med 0,2 volt. Ja. Och det är ganska stor. Ja, det är en del, men det är inte det som förklarar varför den här är böjd. Utan det finns någonting i själva försöksuppställningen som skulle kunna förklara det. Alltså den här vivan. Ja. Precis. Vi har i den här kolven vatten. Och så har vi doppat ner våran doppvärmare. Den här doppvärmaren, den utför, vi kallade det för ett värmearbete, va? Det vill säga den tillför termisk energi. Var har jag min röda penna? Det är den där. Det är arg. Den tillför, oj, nu ska vi se. W. Ett arbete, så den termiska energin ökar. När vattnet blir varmare än rummet, vad händer då? Ja, precis. Då kommer vi få ett värmeflöde från vattnet till rummet. Och precis som du säger, inte bara till rummet, utan även till glasbägaren. Den värms ju också. Men det här flödet, det kommer att bli större ju större skillnaden är i temperatur mellan vattnet och rummet. Så i takt med att vattnets temperatur ökar, så ökar skillnaden här. Och då ökar också det här värmeflödet. Så den skulle plana av? Eller? Ja, precis. Och visst kan vi skönja det lite grann, va? Att den är liksom konkav åt det hållet. Den ökar fortare i början än i slutet. Mm. Även om det inte är så mycket. Nu ökade vi inte temperaturen så rysligt mycket, utan det blev bara några graders skillnad. Skulle du kunna komma upp till 100 grader med de här? Alltså, det beror ju precis på, va? Orkar den här tillföra mer energi hela tiden än vad värmeflödet bort från den är? I så fall så kan vi ju det. Jag antar det. Det är cool. Det skulle man kunna prova, men det kommer att ta en stund. Ja, precis. Du skulle ju kunna öka strömstyrkan, då skulle du kunna öka värmearbetet här och motverka ett ökat flöde ut. Du skulle också kunna isolera den här, va? Se till så att inte värmen flyr bort ifrån glasbägaren. Men det är egentligen inte det vi vill göra nu. Utan det vi vill göra nu är att använda de här mätningarna till att bestämma den här specifika värmekapaciteten. Och det har ni gjort några av er. Jag vet inte om alla har gjort det. Vadå? Räknat ut C. Ja, vi fick 2000. Vi skriver upp här. Hur många grupper är vi? Du sa 6 stycken i början. Ja, fast jag tror det blev det 6. Det tror jag inte. Är det 6 grupper? Vi får se. 1, 2, ni är grupp 3 då. 2582,8. Det räcker med 4 siffror. Hade ni beräknat någon? 3986. Och ni hade också en räkning. Vad vill du ha med det där? Det är den första räkningen.
Ja, ni gjorde, ja. Jag bara gjorde några räkningar och sen... Okej. Okay. Hela saken, sen medelvärden av allt, men det blev... Ja. Den där var 400... Den där medelvärdet var 400... Nej, inte 400. Nej, nej, okej. Okay. 4000. 4231.88. 231, ja. Har ni där bak kunde göra någonting också? Ja, vi fick 4856. Vilka har vi mer då? Frida. Egon och Mira, hade ni? 3700, vad sa du? 3758. 47. Frida och Navid, har ni hunnit få fram något? Vi fick runt 4400. 4400. Wow. Ja. Vi är närmast. Ja. Då har jag skrivit upp alla grupper. Så alla har lyckats räkna ut det. Och hur har ni gjort då egentligen? Det där. Ni har gjort det här. Har alla gjort det här? Om vi multiplicerar spänningen och strömmen, då får vi effekten. Om vi multiplicerar effekten med den totala tiden, då får vi den totala energin som har tillförts. Då vet vi den. Om vi sen löser ut C ur den här ekvationen så ser vi att vi ska dela energin med produkten av massan och temperaturförändringen. Och då är det ju så, det kan bli lite olika värden beroende på hur man väljer och hur man gör. Och det är ju så här, jag vet inte, ibland så har ni kanske haft lite olika dippar. Ibland så har den ökat snabbare i början än i slutet. Och då kan det vara så att ett tidsintervall, vi kanske inte ska ta hela tidsintervallet från 0 till 600 sekunder och hela temperaturskillnaden från vad det nu var 22, någonting till 30,5. Utan man kanske väljer ett annat intervall där man ser att temperaturen har stigit så som vi förväntar oss, det vill säga linjärt. Och sen är det så då att vi har ju också det här felet med att vi faktiskt har energi som förs bort ifrån systemet. Som gör att vi får avvikelser i bestämningen. Det som är lite anmärkningsvärt i den här gruppen jämfört med föregående grupp. Det är att vi har ju några stycken. Om vi tittar i tabellen, vad står det att värmekapaciteten är där? 4182. 4182, va? Så vi har ju... de här är ju nära, men lite större. Den där är... ännu större, den där är nära, ja, den är nästan likadan, den kan vi göra check på. Sen har vi tre stycken som är lite mindre. Och det är intressant. Den där är lite mindre, den där är lite mindre, den där är ganska mycket mindre. Mycket, mycket mindre. Ja. Det man brukar förvänta sig, det är såna här. De här bestämningarna, det är de jag... skulle förvänta mig om vi gjorde det här försöket. Och det beror just på det att de här förutsäger ju egentligen att jag behöver tillföra mer energi till systemet än det som tabellen säger för att värma upp vattnet. Så de här har ju liksom förklarar ju det här då. Att jag måste värma upp även glasbägaren och jag kommer att värma upp luften i viss mån. Så jag får tillföra mer energi än vad jag förväntar. Men det måste ju bero på vad temperaturen i rummet och vad startemperaturen på vatten. Ja, precis. Precis. Vi har termos. Och de här avvikelserna, de kommer att bli större och större ju högre temperatur vi har. Men vi brukar alltid behöva tillföra mer energi än vad tabellen säger. I de här fallen när vi får tillföra mindre energi än vad tabellen säger, då skulle det ju kunna vara så att vattnet faktiskt är kallare än rumstemperaturen när vi börjar. För vad händer då? Ja, då har vi ett värmeflöde åt andra hållet. Då får vi ju hjälp av rummet. Och då behöver doppvärmaren inte arbeta lika hårt. Det är det vi har där. Vi hade typ 20 grader. Jag tror att det är varmare i rummet än 20 grader. Ja, just det. Vi hade 20. Och ni var grupp 2, va? Ja, vi är grupp 2. Ja. Så det skulle ju kunna förklara att den där är lite lägre. Ja. Vi skulle ha lämnat vattnet upp. Ja, och ni hade också ganska mycket vatten, tror jag. Men spelar det gärna någon roll? Nej, det ska ju inte spela någon roll. Men vi gjorde ju det här försöket nu utan att röra om. Ja, så länge vi
Precis, det kan vara sådana effekter som syns och ser. Men hur var det grupp 4 då? Vad hade ni för temperatur när ni startade? På vattnet? Det är vi. Är det är ni, ja. Det var 20. Ja, just det. Så det är också lite lägre än rumstemperatur. Så det skulle ju kunna förklara de här två, va? Att ni har fått hjälp av rummet att värma upp. Så ni ser, det är många parametrar man liksom måste ta hänsyn till då när man gör ett sånt här försök. Och det ska ni ta med er, att vi har ju alltid det här problemet i värmeexperiment. Att vi måste försöka isolera systemet vi studerar från omgivningen så gott som möjligt. Men för att om man inte isolerar, då måste ju rumstemperaturen öka i samma takt som vattnet. Ja, precis. För att vi inte ska påverka det. Ja. Och i vilket fall så behöver vi ju veta hur värmer vi upp det här kärlet. Vi måste liksom ha någon koll på vad har den här för värmekapacitet. För den kommer ju värmas upp på något sätt. Man måste ha något som inte leder med värme alls. Det bästa är ju det, precis. En termos, men en termos har ju ändå en insida. Ja. Den som kommer att värmas upp och har samma temperatur som vatten. Så då måste man veta vad suger den väggen så att säga i energi också. Men bra! Mycket goda resultat känner jag, och ni är som vanligt suveräna på att labba. Så det är roligt. Vi bryter här och så får ni bara plocka ihop och gå på lunch kanske. Vi får gå på lunch i 11 minuter. Ja just det, ni får inte gå till matsalen än. Vad gör ni? Vi gör mycket. Vi kan såhär sitta i skåpen. Ja, precis. Ni får en liten bensträckare.